go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Sådär, välkommen till McRill igen. Då är vi tillbaks i Doghouse och det är dags för lite arbeten. Idag tänkte jag skruva loss bänken och sen skåpet under det. Och så tänkte jag vi skulle gå in i förruffen och titta på lite arbeten där som jag ska göra. Bänken som är här, den är gammal och sliten. Det är en originalsoffa till en Albin 30. Den har gjort sitt, tycker jag. Det ska in en ordentlig stol där så småningom. Så den börjar vi med att skruva loss. Häng med! Sådär. Som ni kanske såg nu så hade jag fuskat lite och jag hade redan skruvat loss de här detaljerna för att göra det lite enkelt. Det är 4 skruvar på, eller bultar på själva, det är 4 bultar på själva soffan och sen är det i princip några stycken i golvet och några stycken mot väggen i själva skåpet. Enkelt att ta loss. Under soffan och under skåpet så finns det ett golv, som sagt. Och under det golvet så sitter en dieseltank. Jag tänkte vi skulle lyfta på det här och får vi se hur det ser ut där under sen. För att grejen är så här att jag har för avsikt att ta upp den där tanken och sen byta ut den mot en vattentank istället. Den där tanken sitter fast. Vi får se om vi får loss den. Ett rör kvar i botten och sen så
Ska vi se om det inte sitter fast någonstans, för det måste finnas några fötter på den som håller igen. Eller så är den bara vansinnigt tung. Vi får se. Häng på! Sådär gott folk. Då har vi fått bort dieseltanken. Och jag har rengjort. Nu ska vi mäta upp lite grann. Se hur stor vattentank jag får plats med här nere. Och om jag eventuellt också skulle kunna få plats med varmvattenberedaren på samma ställe. Så häng med! Ja, och som ni såg förut så var min grabb med. Mio heter han är 20 bast. Han hjälpte farsan att få upp den där tanken som inte var så lätt. Men nu är den ute och den ligger utanför båten. Är det någon som är intresserad av att köpa så vill jag ha en 1000-lapp, 1500 spänn för den.